Romer och muslimer diskrimineras av fastighetsmäklare. Det är en ny studie om just diskriminering på bostadsmarknaden. Där framgår också att personer med utländska namn bemöts på ett sämre sätt. Den här studien visar att diskriminering förekommer både i stora städer, mellanstora städer och mindre orter. Studien visar inte på någon påtaglig skillnad mellan privata hyresvärdar och kommunala bostadsbolag. Det är alltså den här studien han talar om. Diskrimineringsombudsmannen DO fick 2008 i uppdrag av regeringen att svara på några frågor. Förekommer det diskriminering på bostadsmarknaden? Hur utbredd är den och vilka drabbas? Och svaren är tydliga. Ja, diskriminering förekommer på alla delar av bostadsmarknaden och i hela landet. Och det vanligaste är diskriminering på grund av etnisk härkomst. På uthyrningsmarknaden framförallt så riskerar du att bli bemött annorlunda med en brytning eller ett utländskt klingande namn. Det här är ett exempel ur studien som Uppsala universitet gjort åt DO. Och samtalen är gjorda av en man med svensk bakgrund och en annan man med utländsk bakgrund. Samtalen spelas in bara några minuter efter varandra. Ja, jag har ju någon som är tom. Det bästa är ju att du ringer och pratar med Tony. Okej. Okay. För han är områdeschef där nere. Okej. Okay. Mm. Och ber att han visar de tvåorna som är lediga. Okej, okay. Men då ringer jag Tony. Ja, det gör du. Ja. Och så visar han lägenheterna. Superbra. Ja, jag får ju göra så att jag måste registrera dig som sökande. Uh-huh. Och så får jag se vad vi har och så skickar jag erbjudande till dig. Okej. Okay. Ja. Jättebra. Ja. Okej, okay, tusen tack. När det gäller mäklarmarknaden så har man låtit personer ur olika samhällsgrupper gå på visningar av lägenheter och villor. Diskrimineringen syns framförallt när det gäller romer och muslimer. Även diskriminering av handikappade och av homosexuella förekom, men i mycket mindre utsträckning än den etniska diskrimineringen. Rätten till bostad är en viktig mänsklig rättighet. Rätten till likabehandling är också en mänsklig rättighet. Om människor inte får tillgång till bostäder, det påverkar tillgång till exempel till arbeten. Det påverkar utbildning.